Come up, man. You're too weak to be a Jedi. You're too weak. Jag ligger kvar ändå. Är det lite bisarrt det här med hur det är att hitta film? Kontrollerar man då så film? Gimme a lasersvärd. Va? Gimme a lasersvärd. Ja, här tar han då. Vad gör vi nu då, Gabriel? Max. Nej! Vi pratar den här. Oh!